Die Schnitterers Mundrundrücker. Det är ju en lite lustig fråga, men visst. Mm. Ja. Kan du välja själv, vilket exempel? Den står inne i morgon där, så bläddrar man där. Ja, och det var ju ett stiligt foto på framsidan också. Då slår jag bara upp en sida. Ja, vi får kanske starta maten. Skidåkare Lahtis. Det är en finsk ort. Ja. De har det. Alla teckningarna är gjorda. I blindo, alltså jag har tecknat utan att se.